Tjena vänner, vi är tillbaka här vid Putbo. Här finns det fler steg man kan gå. Vi ska gå den korta idag. Det är strålande solsken och riktigt kallt. Jag kan se runt omkring mig här. Där står bilen. Och sen är solen där. Men häng på promenaden så går vi här. Så får ni se hur det ser ut. Så nu har vi kommit en liten bit på väg. Ni ser underbart porlande vattnet här vid en liten bro. Och sen är solen. Och sen de vackra åkrarna bakom. Ja. Det är en riktigt härlig dag det här. Men vi fortsätter. Häng med så får ni se hur det ser ut här. Underbart. Visst är det. Efter ett tag så kommer man in så här i skogen. Jag är inte van med den nya kameran. Men längs stigen så finns det skyltar som här. Och här är en som beskriver diket. Jag filmar precis. Men vi fortsätter uppför. Nu går det lätt uppför till en bilväg här. Innan vi ska ta vänster. Men häng på så går vi vidare. Så nu är vi uppe vid korsningen. Och man ser att det är skyltar där. Källslätten 5 kilometer. Putbo där vi kommer ifrån 900 meter. Rystunneln, Hemmingsbo. Och sen längst upp ser ni en liten skylt som betyder vattnets väg. Det finns kartor om vilket promenadstigar där. Och en massa hästar. En vacker bondgård. Och vi ska fortsätta längs vägen till vänster. Så, nu har vi kommit till en liten skylt och pilar. Stora vägen. DLC. Som vanligt. Hänger kameran med. Så ska vi gå till vänster. Och det är bara en kort bit upp här.
kort bit, 50 meter upp. Sen kommer vi ta av bilvägen och sen in i skogen igen. Så det går inte att missa, det är skyltat. Jag tar en liten film när jag kommer upp dit. Så. Nu ska vi ta av in i skogen här. Det är lite fyrhjulingsspår, någon har varit här ute och kört. Sen har man skyltar här till höger, ser du. Ska se om jag kan gå fram. Kan ni få se hur den här vattenvägsskylten ser ut. Vattnens väg ner till gruvan tror jag det heter. Så finns det massa stigar här uppe. Och här är någonting som heter Kaffemannens backe. Har ni en aning vad det betyder så skriv det gärna i kommentarerna, för jag har inte en aning. Men vi fortsätter uppåt här. Ha det snart. Här var det ett träd som låg över stegen förut, som ni ser. Någon snäll person. Kanske han som kör fyrhjulsdrivna fordon upp här. Ja, sågat av så han kom fram. Men det är bra, det är lättare att gå. Slipper om man går runt ute i skogen nu när det är snö. Sommaren är inget problem att gå lite. Men när det är mycket snö kan det bli problem. Men vi traskar vidare upp till där man svänger av ner till vänster igen. Vi får se när där. Jag återkommer då. Så, nu är vi uppe på den högsta punkten på den korta turen. Man har skylten här. Då går man mot Hemmingsbo eller Putsarvet. Vill man ta en kort avstickare kan man ta gruvhålet. Upp dit. Jag vet inte om det är någonting att gå just nu i vintern. Får ta det i vår. Fortsätter man rakt fram så blir det vad jag kallar en långa slingan vid Putsbo. Och vill man ta korta eller mellan så går man ner stigen här. Så, då var vi vid nästa korsning. 200 meter ner. Återigen, väldigt bra skyltat. Vi ska upp mot Putsbo, tillbaka igen. Vi går korta stegen. Hade vi gått den som jag kallar emellan. Får se om ni ser skyltarna här bakom. Då går man mot Hemmingsbo. Och det är stegen där. Men vi fortsätter neråt. Är det inte en underbar dag ut och gå, så att säga. Det var kallt i morse och det är kallt nu när man inte har handskarna på. Men när man traskar på fort så blir det svettigt. Det här behöver jag. Synd att jag inte har någon av er med mig på den här promenaden. Alltid roligare att vara fler och ut och gå. Men vi ses någonstans, vänner. Nu ska jag fortsätta.
Vi kommer en bit väg ner. Halvvägs ner till Lilla sjön. Då står en liten skylt igen. Långsveden. En liten skogsgård har legat här en gång till. Kan man läsa på. Verkar gå tillbaka till 1600-talet. Nu är det vinter. Så ni kan inte se så mycket, men bort åt det hållet kan man på sommaren se lämningar av där man rensar sten och sånt. Men vi ska fortsätta neråt längs den upptrampade stigen. Så, nu var vi nere vid sjön. Självklart har jag glömt bort vad den heter. Eller dammen. Här är ett av mina objekt jag brukar ta kort på. Men jag har ingen fin kamera med mig. Jag har bara mobilen med mig idag. Men vi fortsätter den här promenaden. Jag börjar bli sugen på något varmt att dricka. Så häng på längs dammvallen här. Bort till den lilla dammöppningen. Det ska jag visa. Det är ganska vackert. Eller brukar vara det i alla fall. Nu är vi nästan framme vid dammen. Den är skymtade där det var pumphus eller dammstur. Jag vet inte vad de kallar det. Pumphus eller fel. Jag vet inte om ni ser här nere. Jag älskar ljudet av porlande vatten. Så går bäcken vi filmade i början. Kommer det här. Men när vi går. Det enda vi gör idag. Ursäkta. Nu ska man inte filma andras hus, men ni ser lite till höger i kameran. Ligger ett hus, underbart vackert. Ja, vi kan väl panorama runt hela här. På andra sidan ser ni också en liten gård som ligger så vackert. Men vi fortsätter och... Oops. Så ska det bli. Vi fortsätter här bortåt mot vattnet. Det porlande vattnet. Så, nu är vi vid utloppet här. Jag vet inte. Ja, det är så rådgivande vatten. Jag vet inte varför. Och en liten bro över här precis. En litet öppet här, men resten av är fryst. Åker ni hit någon gång? Nej, fel håll. Ditåt. Så har ni ett litet bord. Ni kan sitta och grilla på där. Så ni får en mysig lunch, eftermiddag, frukost, vad ni än vill. En sista liten vy över vattnet och bron och den lilla sjön. Innan vi går tillbaka till bilen och tar en välförtjänt varm dricka.
Så, nu var vi tillbaka. Jag vet inte hur lång den här promenaden är. 2,5 kilometer kanske. Men nu är det varm chokladdags. Så häng på. Ja, det var slutet av den här promenaden här vid Putpo. Jag hoppas att ni tycker det har varit intressant. Jag hoppas att ni kommer hit, ta en promenad, titta på naturen. Otroligt vackert här. På vintern kan det vara lite svårt att gå. Men annars är det relativt lätt på vår och sommar. Så jag hoppas vi ses snart igen, vänner, och ha det underbart. Hej!